Ja, Tranås samkristna råd har ju gett Mats Olof här ett uppdrag att göra en videofilm som de ska använda i sitt arbete i framtiden för kommande vår. Och då passar det alldeles utmärkt när vi har biskopsvisitation här i Säby församling att vi får intervjua biskop Martin vid detta tillfälle. Och därför befinner jag mig här på samma bänk som du för att ställa en del frågor. Bibeln är ju det som hela vår kristenhet bygger både moral och etik på. Och betyder ju inte mycket utan betyder allt kan vi säga. Och därför var det intressant att höra när vår biskop började känna betydelsen av Bibeln och fattade dess innebörd. Betydelsen började väl känna av i moderlivet, tänker jag, och fattade innebörd. Det är tveksamt om jag riktigt har gjort det än. Ja, så. Men jag kommer från ett hem där Bibeln betyder väldigt mycket. Ja. Så jag är säker, och det var regelbunden morgonaftonbön. Mm. Så jag hade väl hört ganska mycket redan innan jag föddes. Ja. Och sedan så har Bibeln följt med mig till dag som mina är. Jag har naturligtvis mött den först och mycket tydligt i alla dessa söndagsskollektioner. Ja, för att börja med söndagsskolan. Ja. Och sen alla gudstjänsterna. Och sen studierna när jag försökte ha läst läraren att läsa på grundspråken. Mm. Och då fick man läsa varv efter varv. Jaha. För att försöka förstå det så som man förstod det då, på den tiden. Och konfirmationen? Konfirmationen betydde en hel del för mig. Jaha. Det är en känslig ålder. Ja, då fick jag min första bibel med skinnband. Jaha. Var var detta och någonstans i Sverige? Det var i Kusmark som ligger norr om Skellefteå i Västerbotten. I Norrland, jaha. Ja. Och den läste jag så pass mycket att den blev öppnat. Så, verkligen. Ja. Så Bibeln har jag läst ganska mycket. Ja. Du har väl förmodligen då mött många gånger saker och ord som du har grubblat över. Ja, det möter jag ständigt. Ständigt, ja. Ja. Man är väl en sökare då när man håller på och försöker penetrera vad det menas. Ja, Bibeln är som en källsjö mycket djupare än sommen. Man ser först ytan och den historiska meningen och själva berättelsen. Och sånt. Ja. Om man börjar titta efter noggrant så ser man djupare och djupare. Jaha. Och om man ger sig tid, om man läser den bedjande, om man lyssnar, Då börjar Bibeln att visa nya sidor, ja. Nya djup. Ja. I Gamla Testamentet kan du skilja på, om jag ska säga direkt, Guds ord och historiska skildringen av Israel. Jag menar ju att hela Bibeln har en historisk sida. Ja. Och i denna historiska sida så ligger tilltalet till oss. I Gamla Testamentet, i Israels historia, så hittar man ju väldigt många hemskheter. Just precis, ja, krigen. Och det är, ja, mycket annat också. Ja, ja. Och det kan man läsa som varnande exempel på hur det borde, inte ska vara. Ja, det låter gott, tycker jag. Det kan man lära mycket av. Ja, det kan man lära mycket av. Och sen så ser man hur insikten växer och växer upp till de stora profeterna. Jaha. Och sen till Nya Testamentet. Jaha. Ja. Hur bilden av Gud klarnar. Hur synen också på människan och skapelsen mognar. Är det så att bergspredikan är det, ska jag säga, klara ljuset?
som lyser över allt i Bibeln. Bergspredikan är ett mycket klart ljus, men det betyder inte att den är lätt att förstå. Nej, nej. Eller än mindre att tillämpa. Men ja. Det är en av höjdpunkterna. Det är så, ja. Ja, det fattar ju en vanlig lekman som har gått en vanlig väg, liksom du, söndagsskolan och konfirmationen och sedan besökt kyrkan då och då. Sådär. Så är det just, man har fått en uppfattning att det ligger i vår moral, kan vi lära på att säga. Ja. I viss mån. Det gör det. Det naturligtvis ligger Bibeln mycket i vår moral. Ja, ja. Framförallt det dubbla kärleksbudet och dess tillämpning. Ja. Och det har... Man tänker på vilken skillnad det var när de gamla vikingarna med sin syn på blodshämnd och allt detta mötte de första missionärerna här i Tranåstrakten till exempel. Vilken revolution i synen på moral. Som det måste ha varit, ja. När fick du tanken att ägna dig åt att ge andra människor inblick i Bibelns betydelse? Det dröjde. Jag funderade på att kanske bli filosof. Jag började med en LIS-kurs i filosofi. Jaha. Jag funderade kanske på att bli forskare, för jag fortsatte också att arbeta med religionsfilosofi i Uppsala och skrev min doktorsavhandling där. Jaha. Men och blev lärare där vid universitetet. Men samtidigt var jag en kristen människa och jag höll också på lite med undervisning och förkunnelse. Och så blev det min livsväg. Jag föreställer mig här när du berättar detta om studiet och filosofi att det måste vara en väldigt god grund för att fatta Bibeln, alltså kunna tolka lättare, är det så? Jag tror att den bästa grunden, den finns i femte saligprisningen. Ja. Nämligen som lyder så här: saliga det renhjärtade, det ska se Gud. Jaha. För det viktiga är att man går till Bibeln med riktigt allvar och frågar sig, vad betyder det här för mig? Jaha. Då kan det till och med vara ett hinder om man är alltför filosofisk. Man hittar problem överallt. Ja, ja, det kan tror jag. Ja. Men det här nu, skillnaden mellan, ska jag säga, tangera otro och vara sökare. Är det något lovvärt eller är det förkastligt i detta tillstånd? Varje människa måste vara sökare under hela sitt liv. Det är bara Gud alena som har all kunskap. Naturligtvis är vi alla sökare. Det är stor skillnad med att vara sökare och vara tvivlare eller ateist. Sökare är den som säger jag är på väg. Ja. Och det första namnet på de kristna var de som är på den vägen. Ja. Det är en vandring. En vandring, ja. Samma sätt med Bibeln. Man börjar, ju mer man lever med Bibeln, ju mer börjar man förstå. Men man förstår inte allt. Nej. Kanske inte ens det mesta. Nej. Det är väl så att det måste komma hos varje människa ett begär. Det går väl inte att trumfa in kristendom, men ändå är ju undervisningen viktig förstås. Ja, det är väldigt viktigt. Våra predikningar. Predikningar och inte minst studiegrupper. Jaha. Där man kan sitta och samtala. Jaha, någonting i stil med det du har här. Vi ska se, ja gärna. Just det. Ja. Jag har den, ligger på mitt nattduksbord och tittar i den ibland. Jaha. Sådär lite. Ja. Och just det är ju tanken på studier här som du har, kurser och så vidare. Ja, visst, har det lyckats någonting i bygderna med? Ja, inte så tanke. Mycket som det skulle behövas. Den här lilla boken, den gick ändå i 35 000 ex. Jaha. Det var inte så tokigt. Men den viktigaste boken, det är ju originalet. Ja, ja, det är klart. Ja. Och den stora drömmen vore ju om människor istället för att alltid köpa
de två aftontidningarna eller slå på tvn direkt gav sig ro att läsa det stora bibelbiblioteket. Ja. Nu ser du något, eftersom det är allt kristna rådet det här rör sig om, ser du en utveckling utav det här arbetet mot en gemensamhet i det kristna? Ja, det är ju alldeles tydligt. Olika. Ja, det är alldeles tydligt att kyrkorna har kommit varandra betydligt närmare. Ja. Också när det gäller bibeltolkningen. Protestanter och katoliker ger ju också ut gemensamma bibelöversättningar numera. Ja, så. Ja. Ja. För forskarna, de har ju samma material till sitt förfogande och de är ganska ense. Ja. De ser till själva saken och inte till äldre traditioner. Ja. Det här med det allra äldsta, man ser lite då och då att det finns kanske framförallt unga präster i Svenska kyrkan som har lite svårt att uttala de här orden alla gånger. De har svårt och riktigt tro så där rakt på sak och inte, utan måste se det som en liknelse. Och det är väl så man lägger in liknelsen, är det så? För det hjälper sig över det. Ja. Det finns ju både en historisk betydelse och en dold betydelse, en liknelsebetydelse. Och om Jesus så sägs det att utan liknelse sa han intet. Så visst får man använda liknelser. Ja. Men man ska inte använda dem för att komma bort från själva saken. Du, det dröjde länge, sa du, innan du kom in i yrket. Du har arbetat tidigare som kroppsarbete, var det så? Ja, det började jag med. Jaha. Men det grodde i dig ändå på något sätt? Ja. Jag har alltid varit en kristen människa och jag har alltid varit nyfiken. Jaha. Ja. Ja, och nu sedan många år har du nu det här vackra delen av Sverige där du har dina församlingar runt om. Ja, till exempel här i Säby. Vad vackert det är, dalgången. Ja. Vilken rymd det är. Ja, ja. Det är inte lika stor rymd som över Genesarets sjö, men nästan åt det hållet. Ja, ja, just det. Ja. Ja.